القبلة واجعلها محاذاة الأذن أو محاذاة المنكبين. نعم. Så man ska ha fingrarna sträckta och hålla dem ihop och handflatan riktad mot qibla och själva händerna ska vara antingen i nivån, i samma nivå som öronen eller axlar. Jag vommar asaber. Och man håller ihop. Man håller ihop fingrarna och inte särar emellan dem. واجعل باطن الكفين الى القبلة. Och man ska hålla handflatorna mot qiblas håll. يعني لا يجعلها الى جهة الوجه او الى العكس مثلا. Så man ska inte hålla handflatorna mot ansiktets håll eller tvärtom. لا يمس شحمة الاذنين. Man ska inte röra öronsnibbarna. او مثلا يجعلها حذو مثلا السرة. Eller att ha händerna nere i navelns nivå. الرفع يكون في أربعة مواضع. Man ska eller att lyfta händerna, det sker i fyra momenter. في تكبيرة الإحرام. Vid تكبيرة الإحرام. وعند الركوع. Och innan ركوع. وعند الرفع من الركوع. Och efter ركوع. وعند القيام من التشهد الأول إلى الركعة الثالثة إلى قام. Och när man har gjort tashahud awwal färdigt och ska stå upp till den tredje raka då också. ويصح أن يجعل رفع اليدين قبل أو بعد أو مع قول الله أكبر. نعم. Och det är accepterat att man lyfter händerna antingen precis innan eller precis efter eller precis samtidigt när man säger Allahu Akbar. ثم يضع هذا باطن كف اليمنى على المفصل هنا على صدري. وضع هكذا أو قبض. Sedan så ska man lägga högra handen på den högra handflatan ska vara samtidigt på högra på vänstra handen och handleden och armen eller att man knyter då med handen. Al-akhta fi wad' al-yadayn. Felaktigheter som sker när man lägger händerna yasdil yadayn. Att man håller händerna och armarna neråt på detta sätt. أو يكون القبض على سرته. Eller att man lägger händerna på naveln. أو تحت السرة. Eller under. أو على عنقه هكذا. Eller på halsen på detta sätt. أو يقبض هنا على مرفقه. هذا كله أخطاء. Eller håller med högra handen på armbågen och allt detta är felaktigt. الآن يستحب له أن يقول دعاء الاستفتاح سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أو غير هذا من أدعية الاستفتاح الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم في الركعة الأولى فقط بعد تكبيرة الإحرام. So den nu är det då rekommenderat att man uttalar inlednings dua precis som Sheikhen har nämnt. Och sedan så gör man isti'ada. ثم بعد هذا يستعيذ يقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم يبسمل بسم الله الرحمن الرحيم. Och sedan så ska man göra isti'ada och sedan basmala بسم الله الرحمن الرحيم. ثم يقرأ الفاتحة كاملة. Och sedan så ska man läsa hela Fatiha مرتبة كلماتها وآياتها وحروفها وحركاتها. Alla Fatihas verser och ord och bokstäver och korta vokaler ska vara i ordning. ثم بعد هذا يؤمن يقول آمين أي اللهم استجب. Sedan efteråt ska man säga آمين. Det betyder O Allah besvara mig. ويستحب له أن يقرأ ما تيسر من القرآن. Och sedan så är det rekommenderat att man läser så gott man kan av Koranen. بدون استعادة تكفير استعادة الأولى التي كانت قبل الفاتحة.
utan att säga al-isti'ada. Det räcker, den isti'ada som man har sagt innan al-fatiha. وَلَا يُبَسْمِلْ إِلَّا إِذَا عَرَادَ الْقِرَاءَ مِنْ أَوَّلَ السُّوَى. Och man ska inte säga al-basmala förutom om man börjar recitera från början av en sura. يعني مثلا أراد أن يقرأ بعد الفاتحة قل هو الله أحد يقول بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد. So to example, om man vill recitera قل هو الله أحد efter الفاتحة, då ska man göra al-basmala بسم الله الرحمن الرحيم och sedan قل هو الله أحد. وإذا أراد أن يقرأ سورة من وسط السور أو من أواخر السور مثلا لله ما في السماوات وما في الأرض يقول آمين ثم يقرأ مباشرة لله ما في السماوات وما في الأرض. نعم. Och om man ska läsa från mitten av en sura eller slutet av en sura, så då efter amin så läser man direkt från det. ثم بعد هذا يرفع يديه حذو الأذنين أو حذو المنكبين كما رفع في تكبيرة الإحرام يقول الله أكبر ويركع. Så sedan så när man är färdig så ska man lyfta händerna i samma nivå som öronen eller axlar och sedan gå ner till rukå. Naam, yaqbid ala rukbatayhi wa yufarrij al-asabi' shay'an qalilan la kathiran. Naam, och sedan så ska man hålla på knäna och sära emellan fingrarna lite grann. Yaj'al ar-ra's hiyal al-dhahr, yani 'ala istiqama wahida, wa law sub 'alayhi ma لاستقر وبقي على ظهره. Och man ska hålla huvudet i samma nivå i samma nivå som ryggen, så att om vatten skulle helas på ryggen så skulle det inte rinna ner. لا يثني المرفقين. Så man ska inte böja armbågarna. الآن نذكر الأخطاء في الركوع. بسكري تعلم في الاعتيهات السمشير الركوع. يطأطئ الرأس. أتمنى بيرنير هبودت. أو يرفع الرأس. إلى هيدت. أكثر من الظهر. مي هجرة إن رجيمس نيفون. أو يثني المرفقين. إذا ثنى المرفقين ينثني الظهر. إلى أتمنى بير أنبوغانا بويتسيت سوم ليدر أت رجير أكسو. أو لا يقبض على ركبتين يقبض على فخذين أو على الساقين يضع اليدين على الساقين. Eller att man håller inte vid knäna, man håller vid låren eller benen. أو لا يجعل اليدين على ركبتين يجعلهما من الداخل. Eller att man inte håller knäna framifrån, man håller dem vid sidan. يقول في ركوعه مرة واحدة وجوبا سبحان ربي العظيم واستحب له أن يزيد بما ورد عن النبي عليه الصلاة والسلام. So in ركوعه كمان سيا في obligatory سيا means en gång سبحان ربي العظيم وده recommended at uttala det flertalet gånger. فالواجب مرة واحدة. So det som är obligatoriska är en gång. وأدنى الكمال ثلاث مرات. Och den minsta av fullkomligheten ska vara tre gånger. ثم الآن بين الركوع وبين القيام يرفع اليدين مع قول سمع الله لمن حمده, لأن قول سمع الله لمن حمده هنا تكبيرة انتقال لابد أن تكون بين الركنين, بين الركوع وبين القيام, الاعتدال بعد الرفع من الركوع. Så sedan så ställer man sig upp till stående ställningen. Innan man kommer fram till stående ställningen i mitten så ska man säga Sami Allahu liman hamida, därför det är en speciell dhikr vid i mitten mellan dessa två ställningar. بعض الناس هدانا الله إياه يرفع اليدين مع قول سمع الله لمن حمده إذا قام ورجع. Så vissa människor, och Allah vägleda dem, de lyfter händerna och säger Sami Allahu liman hamida när de är färdiga i stående ställning. Thumma yaqul in istaqam rabbana wa lakal hamd wujuban wa istahab lahu an yazid bima warad an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Så sedan när man är man har kommit fram till stående ställningen efter rukå, så ska, så är det obligatoriskt att säga rabbana wa lakal hamd,
Och det är rekommenderat att säga utöver det av de olika uttal som har förekommit av profeten sallallahu alaihi wasallam. Och sedan efteråt så ska man göra takbir och gå ner till sujud. Och bara man nas, jag kallar Allahu akbar och han var sajid. Och vissa människor, de går ner till sujud och sedan säger Allahu akbar i sujudställningen. Jag är al-yadayn ala batn al-kaffayn ala al-ard halwa al-udhunayn aw halwa al-munkabayn kama sana'a fi at-takbir yad'ahuma huna ala al-ard. Så händerna på som är på marken då vid sujudställningen ska vara på samma sätt som man gjorde när man lyfte händerna vid takbir, alltså att de ska vara antingen på samma nivå som axlarna eller öronen. La bud an yada sab'a ashya ala al-ard, a'dha sab'a, al-jabha wa al-anf. Naam. Så det är obligatoriskt att lägga sju lemmar på marken vid sujud, pannan och näsan, wa batn al-kaffayn, och handflatorna, wa al-rukbatayn, och knäna, wa batn asabi' ar-rijlayn, ij'alhuma 'ala al-ard. Och den nedre delarna av tårna, de ska vara tryckta mot marken. Yadhum al-aqibayn, yani akhir al-qadam. Och man ska hålla ihop hälarna. Yujafi yuba'id bayna ashya thalatha. Och man ska sära emellan tre saker. Bayna al-fakhd was-sa', mellan låren och benen. Wa bayna al-batn wal-fakhd, och mellan magen och låren. Wa bayna al-ibd, och mellan armarna och sidorna. Ba'd an-nas يعني يبالغ حتى تراه كأنه ناعم في الامتداد. Så vissa människor, de håller sig sträckta för mycket så att det syns som i deras sujudställning som om de ligger på marken. هذا لا يصح أن يقال في حق هذا أنه ساجد. Så det är oaccepterat att säga att den här personen på detta sättet har begått sujud. أو يبالغ هكذا أن ينضم, eller håller sådär kroppen ihop på överdrivet sätt. أو يضع المرفقين على الأرض, eller att han lägger armbågarna på marken. أو يرفع أحد الرجلين, eller lyfter ena foten. أو يضع إحداهما على الأخرى, eller lägger den ena på den andra. أو تنكشف العورة هنا بخاصة من يصلي في البنطال, eller att det finns aura i bakifrån, framförallt hos den som ber med byxor. Jag قل في سجوده سبحان ربي الأعلى وبهذا إثبات العلو لله سبحانه وتعالى على وجه الله به سبحانه وتعالى. Så när man är i sujud så ska man säga سبحان ربي الأعلى, på detta sättet så man bekräftar högheten till Allah Azza Jal på ett sätt som är värdigt Allahs mäktighet och status. ثم يكبر ويجلس على هذه الصفة بأن يفرش اليسرى ويجلس عليها وينصب اليمنى ويجعلها عن جانب الأيمن وباطن أصابع اليمنى على الأرض. Så sedan efter så ska man sitta på detta sättet. Sittande ställningen är att vänstra foten ska läggas på marken, och att man retar upp högra foten på detta sättet, och tårna ska riktas, högra foten står ska riktas till al-qibla. Wa yaj'al al-asabi' nihayat al-asabi' ma'a nihayat al-fakhdh, yani 'inda al-rukba. Och händerna ska man lägga på slutet av låren, alltså att fingrarna ska då vara vid, nästan vid på knäna. Al-akhta fil julus, felaktigheter som sker i sittande ställningen. Al-yusra min hadha.
خرجها من الخارج. أي نعم اجلس. يجلس هكذا. So att till exempel att sitta så där. أو يجعل الرجلين بعضهما على بعض. Eller att lägga fötterna på detta sätt. Så det är felaktigheter som sker hos människor när de sitter i bönen. Så den här är den rätta sittande ställningen i alla sittningar i bönen. Förutom i bönen som består av tre eller fyra rak'ar i den sista tashahhud. Så ska man göra tawarruk på detta sätt. Så att man sträcker ut den vänstra foten under högra benet. Sedan så går man upp till den andra rak'a och ber precis som man ber den första rak'an. لكن الثانية ليس فيها تكبيرة إحرام فيها تكبيرة انتقال من السجدة الثانية إلى الركعة الثانية. من den andra rak'an det har ingen takbirat al-ihram. Den har en takbira där man övergår från sujud till stående ställningen i den andra rak'an. وليس فيها دعاء استفتاح. Och det finns ingen inledningsdua i andra rak'an. فإذا انتهى من الركعة الثانية من في السجدة الثانية جلس للتشهد. So när man är färdig av av den andra sujud i den andra rak'an, så då efter då ska man sitta i sittningsställning för tashahhud. يشير بإصبع إلى القبلة ويحركها وينظر إليها. Och då ska man rikta pekfingret mot al-qibla och röra det och hålla sin blick till det. ويقرأ التشهد التحيات لله والصلاة والطيبات. Och då läser man التشهد. ويستحب له إذا كانت هذه الصلاة ثلاثية أو رباعية وهو في التشهد الأول يستحب له قراءة الصلاة الإبراهيمية اللهم صل على محمد إلى آخره. Och om man ber i en bön som består av tre eller fyra rak'a och man är då i den första tashahhud sittningen, så då är det rekommenderat också att uttala salawat al-ibrahimiyya efter tashahhud. Wa idha kanat as-salat thana'iyya ka salat al-fajr mathalan. Och om bönen består endast av två rak'a precis som fajr-bönen, yaqra' at-tashahhud. Så då ska man läsa ett tashahhud och salat al-ibrahimiyya ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam och as-salawat al-ibrahimiyya thumma yasta'id billahi min arba' och sedan så ska man be skydd hos Allah ifrån fyra saker min adhab jahannam ifrån jahannams straff och adhab al-qabr och gravens straff och min fitnat al-mahya wal mamat och livet och dödens prövningar och min fitnat al-dajjal och ifrån Dajjals prövning. Och yustahab an yad'u bima warad wa huwa al-awla aw bima ahab. Och sedan så är det rekommenderat att man gör dua med saker och ting som har återberättats av profeten sallam eller vad som helst annars. För man var att det är bäst. Det är bäst att ta de dua som har förekommit av profeten sallam. Mawatin ad-du'a fi as-salat i mawdi'ain. Det finns två momenter då man kan göra dua i bönen. Fi at-tashahhud, i tashahhud sittningen, och fi as-sujud, och i sujud ställningen. Amma hal ar-ruku', hal al-qiyam, al-jalsa bayna as-sajdatayn, huna laysa bi mawdi' du'a. Men annars så vid stående ställningen eller i rukur-ställningen eller i sittande ställningen mellan de två sujud, så är detta inte en plats för dua. Läken dua mukhassas kama yaqul bayna as-sajdatayn rabbighfirli. Förutom att det ska vara då en specifik dua som har förekommit, som till exempel att säga
Rabbi ighfirli, Rabbi ighfirli i sittningen mellan de två sujud. إذن لا يجوز له بين السجدتين أن يقول رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين مثلا. So for example, i den här sittningen mellan två sujud, det är otillåtet att man ska säga رب اغفر لي, alltså Allah förlåt mig och förlåt mina föräldrar och för resten av muslimerna. إذا أراد أن يدعو لوالدي وللمسلمين يدعوها في السجد أو في التشهد. So om man vill göra dua för sig själv och sina och för sina föräldrar och resten av muslimerna, så gör man detta antingen i sujud eller i tashahud. كذلك بعض الناس هدانا الله إياه إذا قال سمع الله لمن حمده قال ربنا ولك الحمد ويزيد والشكر. Så vissa människor också, må Allah vägleda dem, när de går upp från rukur och säger سمع الله لمن حمده, de också adderar ordet والشكر. هذه زيادة والشكر بدعة ضلالة. Ursäkta, alltså när de går upp från rukur och de säger سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد, så de säger ربنا ولك الحمد والشكر. Den här ordet الشكر som de adderar, det är innovation. والبعض يرفع يديه عندما يقول ربنا ولك الحمد يقول ولك الحمد. نعم. So vissa också människor, يعني يجعلهم كالدعاء اليدين هكذا. So vissa människor när de går upp eller imamen säger سمع الله لمن حمده, så de också lyfter händerna som om de gör دعاء och de säger ربنا لك الحمد. ثم الآن يسلم عن يمينه السلام عليكم ورحمة الله, ثم عن شماله السلام عليكم ورحمة الله. سلام صوص كمان يرى السلام موت هاجر السلام عليكم ورحمة الله, وسلام موت فينستر السلام عليكم ورحمة الله, دون أن يلتفت بمنكبيه. Utan att vrida hela kroppen med axlarna åt höger eller vänster. لأن الانحراف بالمنكبين هو انحراف عن القبلة, ودون أن يحرك اليدين أو يضرب بهما. Därför att om man vrider hela kroppen med hela axlarna höger och vänster, så på detta sättet så har man vridit sig bort från qibla hållet. Och också utan att man gör inte tasrim tillsammans och klappar på låren. أو يطقطع الرأس, eller att man nickar med huvudet. أو لا يسلم إلا عن جهة اليمين قليلا. نعم. Eller att نعم هذا هكذا جهة اليمين قليلا, نعم تسليم هذا من الأخطاء. Och också av felaktigheter är att vrida huvudet jättelitet åt höger vid tasslim. نعم. طيب بهذا ولله الحمد تمت الصلاة, أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل مني ومنكم, والله أعلم, وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم, وجزاكم الله خيرا. وقد تسلت ولله الحمد سو همنا أفسيطة بنا وكم الله ونلتا وك